Sen hur känner du just nu? Det känns helt magiskt! Ja! Fullständigt magiskt, underbart! Ja! Hur var känslorna under matchen? Jag höll på att bryta ihop, jag höll på att gråta, jag skrek, jag låg, skrattade, det är stort! Jag har ju vunnit SM-guld förut med Fyrisfjärden om ni jämför lite. Ja, det är två olika saker, men det är lika stora titlar för bägge lagen. Det var jättestort i år 2000, det här det är hur stort som helst också. Det är, jag vill inte jämföra, det är hur stort som helst. Hur mycket betyder det här för Storvreta som förening? Det betyder kolossalt mycket för hela varumärket, för självkänslan från för alla Storvreta och alla som här på Storvreta. Det är hur stort som helst det här, det är fantastiskt. Hur ska ni fira ikväll? Va? Hur ska ni fira ikväll? Med saft och cola! Nej, det är fest hela natten! Ja!